السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أثارت آن كايسون كارلكفيست رئيسة بلدية تريليبولي الواقعة على جنوب السويد جدل كتير كبير بعد قرارها بزيادة عالية لمرتبها الشهري، واللي رح يزيد من 71,500 كرون شهريا حتى 89,000 كرون خلال عام 2023، وممكن يوصل راتبها إلى 125,000 كرون خلال عام 2024. طبعا الزيادة كانت لكل أعضاء المجلس البلدي، لكن كونها هي رئيسة المجلس فهي رح تحصل على الزيادة الأعلى. وفي تعليقها على الموضوع قالت أنا كارلكفيست في تصريح للتلفزيون السويدي أنه هي كونها المسؤولة الأكبر بالبلدية ومسؤولة عن حوالي 4,000 موظف هي بتستحق هذا الزيادة. Står jag bakom det beslut som arvodesberedningen har tagit. Som det är idag så har jag ett väldigt, väldigt stort ansvar för kommunen. Därför tycker jag också att jag är berättigad till ett högre arvode än vad jag har idag. Din sysselsättningsgrad ökar ju inte utan ligger ju kvar på 100%. Ändå ökar, ska lönen öka med 75% på 2 år? Ja, men kan vi börja med att prata om det året som vi har framför oss nu, 2023? Och där ökar den 25%. Jag går alltså upp till cirka 90 000 i månaden. Och tänker man då på att jag är ansvarig för en förvaltning eller förvaltningar på cirka 4 miljarder och 4 000 anställda inom kommunen, så tycker jag det är en väldigt rimlig lön. Kan du förstå att det sticker i ögonen med tanke på tiderna vi är i? Men det har jag full förståelse för, det har jag sagt tidigare också, men jag har ju varit fel lönad tidigare.